God morgon från stationen Fagersta norra i centrala Fagersta skulle man nog kunna kalla det. I alla fall, ni har förhoppningsvis sett min Bergslagen runtresa del 1. Så det här är helt enkelt del 2 som är idag. Även kallad hemresan kanske. Men jag ska väl inte riktigt åka snabbaste vägen. Jag tänker så här, jag har inte riktigt gjort mig känd för att åka den snabbaste vägen eller rakaste vägen, typ vart jag än ska. Så det kommer inte bli så idag heller. Utan jag ska åka lite andra vägar. Vilka får ni se när ni hänger med här helt enkelt. Det är fortfarande en stund kvar till tåget kommer, så jag har lite tid här. Först ska det komma tåg norrut mot Ludvika. Men sen efter en stund så dyker väl mitt tåg upp här. Det ska faktiskt starta här. Så jag misstänker att det står en bit bort ner på det hållet vid Fagersta central. Så då väntar, sen kör det väl upp hit och bara vänder lite snabbt för att typ plocka upp mig och kanske om det dyker upp några fler. Innan det börjar röra sig ner mot Västerås. Så vi kör väl. Också en liten tanke är att det är rätt liten plattform här liksom. Där är ena änden. Så vänder vi oss om och där borta är andra änden. Alltså jag tänker, för det går ju en och annan ER1 på hela Tåg Bergslagens nät. Så jag tänker, det finns ju ändå en hyfsad chans att det faktiskt blir en ER1 som kommer hit nu. Men jag menar, man får inte plats med 4 vagnar här. Det kommer ju inte hända. Men så liksom bara en Regina får ju, på 2 vagnar får ju alltså precis plats här. Så det blir intressant att se det. Det blir väl någonting, de låser bara upp dörrarna i 2 av vagnarna. Antagligen 2 vagnarna som står längst norrut. Men de kan inte köra mycket längre för signalen är där. Så ja, det ska bli intressant att se. Här kommer ju tåget och det är faktiskt en ER1. Så ja, det ska bli intressant att se hur de löser det här. Faktiskt. Och jag menar, här står ju jävlar på det här tåget också. Tåget påstår att vi är i Örebro. Skulle inte påstå att jag håller med där. Ups, stänger de här redan. Kanske bara få hålla värmen inne här. Alltså det luktar väldigt nytt här inne. Väldigt trevligt faktiskt. Jag har kilat upp övervåningen. Jag tänker sitta på övervåningen här. Kanske ta en kik ner på nedvåningen senare. Även i nästa vagn, för där är ju... Ja, det är ju lite större utrymme där nere. Liksom. Det är ju där man har cyklar och grejer. Bara se hur det ser ut. Men det ser väldigt trevligt ut här. 2 eluttag per plats till och med. Så man kommer ta några problem med strömförsörjningen här ifall man behöver ladda sin mobil. Okej, nu har de faktiskt uppdaterat skyltarna så nu står det att det här tåget går till Västerås. Ja, vad ska man säga? Tåget här. Stort bord. Man kan ju välja ut det. Fönstret är faktiskt ganska litet. Alltså det är man ser inte, alltså min ögonhöjd är typ här uppe någonstans, så jag ser inte jättemycket, jag ser ju neråt, men alltså om man tar ut här, man ser fönstret fortsätter ju faktiskt uppåt där ju. Så jag menar, varför kan man inte bara faktiskt liksom låta den titta ut lite? Jag tänker det finns ju liknande sådana här tåg i Ungern och där har de ju fullt stora fönster på övervåningen också, men tydligen inte här. Ja. Och så börjar då den andra resdagen på det här äventyret med en av Tåg Bergslagens ER1 ner mot Västerås. När jag väl började titta igenom allt jag hade filmat under den här resan så upptäckte jag att jag hade gjort det ganska dumma valet och satt mig på fel sida på den här sträckan. För hade jag satt mig på andra sidan så hade det varit sjöutsikt under
större delen av vägen mellan framförallt Engelsberg och ner till Surahammar. Avstigning sker på vänster sida i tågets färdriktning. Men oavsett vad så är vi på väg mot Västerås längs med Bergslagspendeln. Hastigheten på Bergslagspendeln är ganska låg och mestadels rör man sig i runt 90 till 120 km i timmen. Och inte förrän efter Dingtuna, när man börjar närma sig Västerås, så kommer tåget upp i 160 km i timmen. Och efter en kvart i Västerås så rullade en av SJs X40 in på spår 1 med destination Stockholm central, som jag helt enkelt klev på för att fortsätta min resa. Tyvärr så var det väldigt trångt på just den avgången jag valde och jag fick en plats vid mittgången, vilket dessvärre gjorde att i princip vart jag än hade riktat kameran så kunde jag inte filma ut utan att få andra människor med i bild. Och av den anledningen så blev det väldigt lite filmat från sträckan mellan Västerås och Stockholm. Så jag kommer inte hinna filma någonting på Stockholm C, för jag kan berätta vad jag ska hålla på med nu. Jag står ute vid dörren här. I alla fall, jag ska vidare med ett Mälartåg mot Arboga. Och det här tåget är för stunden 6-7 minuter sent. Min bytestid är på 11 minuter. Så jag borde hinna, men jag kommer inte hinna filma någonting, utan den lilla tid jag har där går till att helt enkelt bara fixa en biljett. För jag vill ju helst inte fixa en biljett innan jag är säker på att jag kommer med det tåget. Men bara så ni vet, byter från detta regionaltåget till Mälartåg mot Arboga. Jag ska från spår 16B till 13A. Jag har inte varit allt för mycket på Stockholm C, men jag tänker det borde inte vara så jäkla svårt. Man ska bara ner den gångtunneln, gå lite bit och sen upp igen. Så borde jag vara framme. Hoppas jag i alla fall. Var är vi nu någonstans? Ser ut som typ Norrmalmståget, så det borde vara rätt bra. Så jag hann med tåget mot Arboga med sådär 2 minuter till godo. Och efter att ha rullat igenom Stockholm södra och ut över Årstabroarna så var jag på väg söderut ner mot Södertälje.
tåget ut på banan mot Arboga via Eskilstuna. Nykvarn, Läggesta, Strängnäs, Eskilstuna och Kungsör. Och trots att Svealandsbanan är enkelspårig, vilket vanligtvis brukar betyda lägre hastigheter, så kan tåget faktiskt hålla 200 km/h på större delen av sträckan till Eskilstuna. Och efter ett någorlunda snabbt byte i Eskilstuna så kommer man på ytterligare ett Mälartåg vidare söderut mot Katrineholm och Linköping. Så vi är i Norrköping snart. Där ska jag av. Och ja, jag har ju 3/4 bytestid. Så ni kanske kan räkna ut att jag ska gå och åka lite spårvagn faktiskt. För det har jag aldrig gjort. Jag har aldrig varit i Norrköping. Jag har satt min fot på stationen i Norrköping en gång tidigare. Men det var bara liksom ett tågbyte och inget mer. Vilket det faktiskt inte riktigt är idag om man räknar bort spårvagnen då. Men jag ska göra den då, så kan jag väl kanske säga att jag har varit i Norrköping. Det är inte jättelång tid till den där spårvagnen går, så jag vet inte om jag kanske ska röra mig bakåt. Det är ju ändå liksom man måste röra sig bakåt och sen över en plankorsning. Jag tror Norrköping faktiskt det är nog Sveriges största station med plankorsning. Liksom att det inte finns några gångbroar eller tunnlar eller så här. Kan vara så. I alla fall snart i Norrköping om en 2-3 minuter. Hoppas jag i alla fall. Trevlig resa. Alltså vågar man gissa på att det kan, någonting kanske ha gått snett här. Nu kommer det ett utrop här. Mälartåg mot Eskilstuna, Västerås, Sala, vid avgångstid 14:38, har ny beräknad avgångstid 14:51. Någonting har gått snett. Alltså kolla, det står ett snabbtåg mot Malmö på spår, vad blir det? 7 kanske det? Eller vad det nu är den högsta nivån. Ja, 7 är det. Jag vet inte, som ser ut att ha stått där en stund, som jag tänker kanske inte borde stå där. Tåget jag kom med för så där 20 minuter sedan, eller nästan mer 20 minuter sedan nu, står fortfarande kvar här, även fast det egentligen skulle fortsätta till Linköping. Och på tågets håll dessutom ju efter ett kort uppehåll skulle de fortsätta. Det var tydligen inte så kort. Så frågan är vad som händer med mitt nästa tåg, för
Så jag ska med 15.03 mot Tranås. Som ska gå från spår 3. Där står fortfarande tåg till Motala. Som ännu inte har gått, fast det är lite märkligt det också. För det står tåg spår 1 som det står Motala på. Fast på skylten står ett SJ Intercity som ska bara gå till Linköping. Lite märkligt. Jag får kolla runt här, se vad som händer här. Försöka höra mig för vad exakt det är som har hänt. Det hade inte varit så jättekul att fastna här. Det är väl ett av de bättre ställena att fastna på, om man säger så. Det hade kunnat vara värre, men det är fortfarande inte kul att sitta fast. Spår 6A. Spår 6A. Pendeln och tiden kan närmast en tidigare eller senare tid. Det som hade hänt var ett spårspring mellan Linköping och Norrköping. Och efter en stund så började tågen rulla igen, men innan dess så hann mitt tåg till Tranås bli inställt. Och där fick jag istället ta nästa Mälartåg vidare mot Linköping. Och efter ungefär en halvtimmes väntan i Linköping så kom inte en Östgötapendel med destination Tranås. På ämnet om Östgötapendeln så måste jag säga att dessa nog är några av de bekvämaste X61 jag har åkt med. Sätena är absolut mycket bättre än de på Pågatågen, även fast Östgötapendeln går ganska mycket kortare sträckor än just Pågatågen. Jag har det tog folk, men det är också förstår man här. Så, framme i Nässjö nu. Blir stående här en stund. För det dröjer faktiskt ända till 19.25 som är om 1 timme och 39 minuter. Innan mitt tåg vidare söderut går. Så jag ska försöka hitta någonstans där jag kan äta och kanske ladda mobilen också en stund. Och så ses vi väl sen här igen. Så får det bli. Så jag är tillbaka på Nässjö central. Tåg går 24 minuter. Och ja, vad ska man säga? Jo, man kan väl nämna att det är tågstopp för stunden mellan Hässleholm och Eslöv. Där är något ordentligt signalfel tydligen. Det har tidigare varit något signalfel mellan Killeberg och Osby. Men det verkar som att de har löst det. Tågen rullar där i alla fall.
Så jag bör komma ner till Hässleholm i alla fall. Och förhoppningsvis har de löst det andra signalfelet tills dess. Vi kan väl kika på hur det ser ut annars på Ångestaden där. För den är ju... det ser inte jättefint ut på den, kan jag väl säga. Ja, så här ser det ut. 18.04 tåget Stockholm skulle åka en timme sedan. Ingen aning när den går. Ja. En hel del tåg som det står invänta tid på, men det är framför allt långdistanstågen det gäller. Vilken tur att jag bara ska med krösartåg då, som kommer gå från spår 2A om en liten stund. Det går en himla massa tåg där kring. Vi har 1917 till Halmstad, vi har 1919 till Skövde, 1920 till Eksjö, 1921 till Vetlanda och sen 1925 till Växjö. Så det är rätt många tåg som ska gå där. Ja. Och så efter en stunds väntan så rullade dagens sista krösartåg mot Växjö in på spår 2A. Framme i Alvesta nu. Näst sista budet för dagen. Och så tar vi härifrån spår 4A och spår 1 för att helt enkelt komma med ett Öresundståg som går ner i Skåne. Ja, vad det ska bli. Ja, det är lite småståligt här. Ska vi se vad man kan säga. 2028 till Växjö ersatt på buss. Intressant. Mitt tåg verkar gå. Undrar hur långt det är. Jag vet inte om det är 3 eller om det är 6 vagnar. Jag skulle bli ganska förvånad om det var 6 vagnar nu faktiskt. För det känns som att klockan ändå passerat 8 på kvällen. Så att köra med något annat än 3 tror jag faktiskt knappast behövs egentligen. Faktiskt. Det visade sig att jag hade rätt med antalet vagnar som behövdes. Tåget som kom var ett 3-vagnarståg och alla fick sittplats. Jag fick ett dubbelsäte för mig själv och jag har faktiskt flera dubbelsäten som stod tomma under hela resan ner mot Lund. Resan söderut gick väldigt härligt och vi rullade på med ganska bra fart ända tills vi nådde Eslöv.
Det är lite signalfel längre fram på banan, så därför kör vi enkelspår. Så vi får stå här vid plattform tills det blir vår tur. Tack. Så där går ju fantastiskt. Vi står stilla i Eslöv. Enkelspår här söder om, för det är tydligen något signalfel. Och jag har kollat i 1409-appen. Det står en hög med tåg och väntar i söder, där någonstans i trakten runt Stormby. Och väntar på att komma iväg. Vi står i Eslöv. Jag vet att det är ett på, jag tror bakom i Stehag också. Och godståget då. Det rullar iväg. Så jag antar väl att det har fått lite prioritet. Så ja, får räkna med att stå still här några minuter till. Vi kan väl säga så mycket som att det verkar som att de prioriterar tågen som ska norrut. För där söderifrån verkar det rulla. De tågen verkar ta sig norrut så sakteliga. Här själv rör man sig inte en centimeter. Jag ska med ansluta på ett tåg sen i Lund och jag vet att det ligger precis bakom. Alltså kolla, jag skulle lika gärna kunna hoppa av här och byta här, men nej, det vill jag faktiskt inte. Jag sitter på ett tåg och det är lika bra att bara sitta kvar här ända till Lund. Alltså jag menar, det här tåget kommer ändå inte att köra om. Ja, och i bästa fall kanske man kan komma på något på ett tåg från typ Kävlinge istället. Så efter en stund rullar vi iväg med en försening på 23 minuter. Bara för att några 100 meter utanför stationen stanna en gång till och där plocka på oss ytterligare 5 minuters försening innan vi fick fortsätta neråt mot Lund. Avgångstid 22.19 beräknas avgå 22.31. Så, då var jag äntligen framme i Lund nu. Ska över till spår 1 för absolut sista tåget, sista lilla sträckan hem. Ja, jag kommer nog avsluta videon här faktiskt. Det finns inte mycket mer att säga och sista sträckan lär inte vara särskilt händelserik. Eller ja, det får vi väl se om den är särskilt händelserik. Jag hoppas verkligen inte det. Jag har fått nog med händelser för idag. Så vi ses väl i nästa video. Även fast den här resan runt Bergslagen är slut, så kanske ni kan förvänta er någon extra video som handlar lite om det jag upplevt. Liksom lite så här, kanske lite planering och lite om biljetter och sånt där. Jag har lite saker jag skulle vilja säga där som jag inte har fått med i de här 2 videorna. Men ja, vi ses väl då, så ni får det så bra. Hej då!